någon här som känner Anna Westerling? Ja. Hon är verkligen en bra producent tycker jag. Och så är hon så jäkla charmig. Och hennes familj. De har en sån otroligt fin, ett fantastiskt hus. Och de har ett sånt fint sätt. De är verkligen belevade och kan hålla en lång konversation på ett trevligt sätt så att man liksom står ut med en vinterkväll. Och det här huset, det måste ju innebära en väldigt stor hemgift, eller hur? Tror ni att jag skulle våga ria? Ja, jag ska hålla den här live-presentationen. Jag ska presentera Fortune and Felicity. Vi har en hel by. Det ingår 4 hotellnätter med mat. Vi har nu över 100 deltagare, men vi vill helst ha några till. Den 15 mars gör vi första castingen, så vi vill gärna in så många som möjligt så vi får skicka ut våra roller till er. För att vi ska få jämna par på det här livet så får man anmäla sig 2-2 med någon av motsatt kön. Eller som vill spela motsatt kön från en själv. Självklart kan man spela alla kön oavsett hur man identifierar sig off-game. Det var det. Vill du gifta dig med mig?